Tjena! Otto här. Det är början av juli och vi har precis gått in i sommar- och semestertider. Men det betyder också att vi börjar närma oss rapporteringen av Q2. Och eftersom jag då har lämnat trygga anställningar bakom mig för att köra aktieanalys på heltid, så har jag också en del nya följare som inte är helt bevandrade i hur jag tänker kring mina investeringar. Så då tänkte jag köra en rad klipp inför Q2-rapporteringen där jag pratar just om min metodik och mina tankar kring de här bolagen som jag bevakar. Det vore ju trevligt om du hängde med på det, så vi kör. Innan vi kör är det några saker som är extra viktiga. Följ mig gärna via det fria nyhetsbrevet. Klicka in på hemsidan, anmäl dig där. Ta också del av min policy som handlar om ansvar, transparens och hur jag jobbar med analysen. Jag ger ju inga rekommendationer utan jag tänker högt. Så att se det som adderat värde till din egen analys. Och sen är det du själv som måste vara påläst och fatta dina egna beslut. Med det sagt, nu går vi till analysen. På hemsidan kan man utläsa att jag bevakar 19 bolag för stunden. Och det går också att utläsa då att jag har 7 av de här bolagen i portföljen. Vill man följa bevakningen av respektive bolag samt veta vilka bolag jag är investerad i, så behöver man teckna premiumtjänsten. Men eftersom det här är vägledning så ska vi faktiskt gå in och titta lite bakom kulisserna för att också se hur jag jobbar med analysen i respektive bolag. Vad passar inte bättre än att utgå från den rapportperiod vi står inför? Den är ju ganska utspridd i termer av när bolagen rapporterar. Med start för Plaid här då redan den 9 juli. Och sen får vi vänta ända till slutet av augusti innan de sista bolagen jag bevakar har rapporterat. Känner du igen det jag sa, så kan det bero på att det här är en serie av klipp med analyser och kommentarer inför Q2-rapporteringen. Och nu har turen kommit till Tobii. Tobii är del av min bevakning men inte en del av min portfölj. Skulle mycket väl kunna vara det, men jag tycker att Tobii är ganska svåranalyserat och också i en situation där jag skulle vilja se betydligt mer av en turnaround i affären i allas olika affärsområden innan jag skulle känna mig trygg med att investera. Men jag har tagit in Tobii för att jag vill ha en benchmark mot SmartEye. 2 svenska bolag som verkar delvis då inom samma industrivertikal, samma liknande och konkurrerar med varandra hos biltillverkarna. Och jag kommer också titta in lite grann på vad går det att utröna i termer av den situationen. Men klippet idag kommer handla ganska mycket om varför jag tycker att Tobii är så svårt att analysera. För man behöver lyfta på huven och man behöver titta på och rensa ut engångseffekter. Det här är ett bolag som hela tiden har fått one-off engångseffekter av olika typer av licensiering och så vidare. Och det jag gör i min analys är att jag försöker rensa för det för att se hur den underliggande affären faktiskt går och se hur det skulle kunna utvecklas. Men återigen, svårt att säga någonting om framtiden för vi får inte så jättemycket information från bolaget. Ett bolag som i mina ögon är lite grann i kris. Så att vi ska väl titta på siffrorna för att förstå lite bättre. Ja, men vi börjar med att titta på siffrorna så som de rapporteras innan vi går vidare och rensar för engångseffekter. Och då ser vi här de blåa staplarna som är nettoomsättningen. Och den har ju varit lite slagig då. Vi kan titta på Q2 förra året som är jämförelsekvartal. Då hade vi väldigt hög omsättning. Och de sista 3 kvartalen har omsättningen varit lägre. Så att vi har väl inga indikationer på att vi skulle få tillväxt i Q2 till att börja med. Då. Sen har vi kassan. Det här bolaget är ganska hårt skuldsatt. Jag får komma tillbaka till det. Men man har ju fortfarande då haft kassa och kreditfacilitet för att finansiera verksamheten. Men det ser också lite utmanande ut på den fronten. Så att man har både en skuldsättning och en ansträngd kassasituation just nu. Och sen har vi rörelseresultatet som har, ja det var egentligen här bara Q4, Q1, Q2, 24-25 här som visade positiv EBIT och de senaste
3 kvartalen så har vi haft negativt rörelseresultat. Och sen har vi det fria kassaflödet som har förbättrats de sista 2 kvartalen. Det var väldigt starkt i Q2 jämförelsekvartalet då förra året. Men också här behöver vi rensa för engångseffekter för att verkligen se det underliggande. Så att det räcker absolut inte att titta på ytan av det här bolaget för att förstå hur det faktiskt går. Så vi måste gå djupare ner i rapporterna. Då gör vi det. Ja, för att förstå hur den underliggande verksamheten mår, då behöver bildbehandlingsaffären brytas ut, vilket är engångsintäkter fram till Q2 förra året, och det som då har dopat siffrorna. Och sen har vi engångsintäkter från Dynavox. Det här bolaget det är ju 2 bolag idag som var ett bolag, det vill säga Tobii Dynavox och Tobii. Och då har vi fortfarande en affärsrelation mellan dem där Tobii har fått licensintäkter från Dynavox för sin teknologi. Och då har de kommit som engångsintäkter i vissa kvartal. Och sen har vi AutoSense som är då den affär som konkurrerar med SmartEye och varför jag tycker att det här bolaget är lite intressant att följa. Och där har vi också de senaste 2 kvartalen fått förskottsinbetalningar och royalties relaterat till en utlicensiering till en systemintegratör i bilbranschen. Så att när vi bryter ner och bryter loss, då behöver vi ta bort de här engångseffekterna för att förstå hur den underliggande verksamheten faktiskt går. Sen kan ju vän av ordning säga att ja, men de här licensintäkterna är ju en del av affären, så varför ska man bryta loss dem? Ja, givetvis är de en del av affären, men för att förstå om den här affären är välmående utan det här externa behovet av licensintäkter så behöver vi ändå bottna det för att förstå hur affären utvecklas. För det säger ju någonting om bolagets relevans och förmåga att sälja sin egen teknologi. Och då har jag gjort ett försök här, och när det gäller Product and Solutions och Integrations är det ganska lätt, för där har vi fått siffror från rapporterna. Och Products and Solutions, där har vi negativ tillväxt, vi har negativ EBIT, det är en blödande verksamhet. Sen har vi Integrations. Integrations har haft one-off royalty-intäkter, både bildbehandlingsaffären och Dynavox-affären. Men rensar man för det så har vi en svag affär. Men i Q1 så har man också rensat på kostnadssidan och då hade vi positiv EBIT, vilket vi inte har haft på länge. Så att här på Integration så skulle man säga att man ändå har städat upp verksamheten även om omsättningen är svag eller inte utvecklas i rätt riktning. Och sen har vi AutoSense då, där vi tvingas estimera den här engångsintäkten som var både i Q4 och Q1. För där har bolaget inte varit transparenta med hur mycket som är intäkter direkt från kunder och hur mycket som är från den här partnern som man har utlicensierat tekniken till. Och då tvingas jag göra ett estimat kring det. Men vad vi ser då är att då bryter jag ut här omsättningen, de gula staplarna som är one-off-relaterade, och jag har brutit ut rörelseresultatet kopplat till det. Så att vi har ju på grund av de här one-off-intäkterna en lite doping i affären. Och då kan man också se hur affären mår då, utan den här injektionen från de här royalty-intäkterna. Och då får jag fram en justerad EBIT, exklusive one-off. Men innan vi går in på det så kan vi ju titta på omsättningsutvecklingen på rullande 12 månader. Och då ser vi ju här att både i rapporterad omsättning och i min justerade omsättning så är det här en nedåtgående affär. Vi har negativ tillväxt helt enkelt. Ja, om vi tar min justerade omsättning och också omsätter den till en justerad EBIT och ett justerat fritt kassaflöde. Disclaimen här är att jag har gjort antaganden för att kunna räkna på det här, eftersom framförallt på AutoSense så har vi inte siffror att gå på. Därmed så friskriver jag mig från att det här skulle vara liksom en precis siffra. Det är en indikation för att jag för egen räkning ska kunna fatta väl grundade beslut. Min uppmaning till dig som lyssnar är att räkna själv. Det är ingen annan än du som bär ansvar för analysen. Jag delar jag tänker högt.
Q2 förra året var väldigt dopad. När jag rensar för de här engångseffekterna så ser det ju ut som att man har städat ganska bra på kostnadssidan. Men det räcker ju inte hela vägen till att ett justerat ebit-resultat skulle ens vara liksom nära ett nollresultat. Likväl som att vi har ett fritt justerat kassaflöde här som fortfarande är negativt. Det vill säga grundaffären utan de här engångsintäkterna blöder fortfarande. Så i min analys så har vi en svag grundaffär. Så att nu behöver ju komma in affärer. Och vi behöver se också att kapitalfrågan är löst. För att det ser ut som att det här bolaget har det väldigt tufft finansiellt just nu. Så att det jag kommer att hålla utkik efter när det gäller Q2, det är en indikation på att vi får igång tillväxten. Och det är en indikation på att man har städat upp kostnaderna och att man får in ytterligare kapital för att säkerställa långsiktigheten i den här affären. Så att Q2 blir spännande att se hur den här underliggande affären faktiskt nu ser ut att gå. För det är också troligt att AutoSense-affären inte längre har de här engångsroyalties, utan att det i så fall skulle vara vissa intäkter från det regulatoriska inom DMS som skulle kunna ge oss någonting där då. Tyvärr så får vi väldigt låg transparens från bolaget i detaljer kring AutoSense-affären. Den här bilden har jag tagit fram för att följa SmartEyes motsvarande bild då, där jag tittar på hur många bilmodeller man har vunnit i termer av design wins, hur många av dem som har gått i produktion och hur det utvecklas över tid. Och sen tittar jag då på revenue, intäkterna kopplat till det per kvartal. Och om vi börjar med Tobii då, om man tittar på design win, antalet bilmodeller som man har vunnit, det har man varit lite vag kring. Man har pratat om 100 här och sen kom man sen helt plötsligt uppdaterade man till 150 och sen till 160. Så det här måste man liksom försöka fånga på hemsida och lite i skrift utan att det så explicit framgår exakt hur många. Där är ju SmartEye bättre på att berätta hur många de har, och nu har SmartEye också börjat berätta hur många som inte realiseras. Men här får vi ju ingenting att gå på mer än de här 160 plus indikationen just nu då. Och sen om man tittar på AutoSense revenue fram till Q3 25 så har vi fått siffrorna exklusive royalties. Det fick vi inte i Q4, vi fick det inte i Q1, så vi vet inte hur mycket som är den faktiska grundaffären och hur mycket som var engångsintäkter. Jag har gjort ett estimat. Så den här får man också ta med en nypa salt. Men den här affären kostar också mellan 40 och 45 miljoner i kvartalet. Så den blöder ju oavsett signifikant utan den här engångseffekten. Och det som gör att den har gått backat här fram till Q4 24. Man får ju projektintäkter när man sätter in tekniken i bilproduktionen. Och sen försvinner projektintäkterna när man väl är klar med den integrationen och bilen går i massproduktion. Och sen tar det ett tag innan volymen rampas upp. Så att den enda förhoppningen här är väl egentligen att AutoSense licensintäkter i kombination med den egna försäljningen på tidigare design wins, att den ska liksom sätta fart. Men här, vi får inte så mycket att gå på. Och det är väl någonting som jag hade önskat att bolaget ökade sin transparens kring så att vi slapp gissa här då. Låt oss titta på mitt bubbeldiagram. Ni som har varit med, ni vet att det här är en viktig del av mitt analysarbete och investeringsfilosofi för att ha en modell för riskjusterad avkastning. Och det här bolaget ligger väldigt långt ut till vänster, det vill säga rörelseresultatet ebit är kraftigt negativt. Så att innan man har betat av den intäktsökning och lönsamhetsökning som krävs för att hamna där jag tycker att bolaget blir intressant, så finns det mycket kvar att önska. Från 2023 till 2024 så gjorde man en rätt kraftig lönsamhetsförbättring, och sen har det gått åt fel håll då, sen 2024 in i 2025. Och den här trenden har ju då fortsatt. Och dessutom om jag gör rensningen för de här engångsintäkterna så ser det inte så jätteljust ut. Lägg på det då den här skuldsättningen som jag pratade om innan. Så att nej, mitt bubbeldiagram säger också håll dig
borta tills vi har sett en U-sväng här borta i hypezonen, så att det här bolaget börjar återhämta sig på riktigt. Så det är min bild inför Q2 att vi ska bara bevaka läget. Skuldsättningen är enorm i det här bolaget. Det kommer jag också gå in på efter rapporten för att bottna hur den skuldsättningen har utvecklats. Så vi tar det då. Är du intresserad så titta in på hemsidan, läs min policy och hur jag ser på ansvarsfrågan. Viktigt att man är intresserad själv, är påläst och använder mina ord som en krydda till den egna analysen. Inte någonting man bara följer utan att förstå varför. Så att den typen av följare är också de som är väldigt lyckosamma. Och jag får in väldigt många tips på bolag som jag screenar hela tiden från min följarskara. Jag har också i mina ögon satt en ganska låg prislapp på det här. Det är inte så att det är intäkterna från följarbasen som är kärnan i det här. Utan jag har kostnader för det jag gör. Jag har en plattform den vilar på. Och då vill jag gärna ha täckning för de kostnaderna. För det jag gör är att jag tänker högt och delar med mig. Och det borde det ha ett värde i sig. Men det är ju på börsen som jag gör förhoppningsvis då den avkastningen som gör att jag nu har kunnat gå från i det traditionella yrkeslivet och trygg anställning till att köra eget. Så häng med på resan om du finner det intressant. Tack för att du har lyssnat. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!